Hej, jag heter Nils Lidskog. Jag jobbar som präst i Klara kyrka i Stockholm. Men idag på måndagen är jag hemma i hemmet i Uppsala. Och jag har läst idag det rundmejl som har kommit från Lennart Sacredius. Och jag föreslår att vi den här dagen följer det brevet för att be. Han skriver att den svenska kulturen och samhället måste erkänna och bejaka människans religiösa, andliga och själsliga behov för att människorna ska kunna vara hela personer. Och i tider av växande mental och själslig ohälsa i vårt land, inte minst bland skolungdomar, så måste föräldrar ha rätt att sätta sina barn i skolor för att fostra dem i enlighet med de religiösa och filosofiska principer som man önskar följa. Så vi ber emot politiskt kristendomsfientliga förslag, exempelvis det som antogs av den socialdemokratiska partikongressen 2017, att vilja ta bort de kristna inslagen i förskolan, vilket ju bryter mot FN:s stadga om de grundläggande mänskliga fri- och rättigheterna. Men vi ber för att vi som enskilda kristna, du och jag, mer och mer ska engagera oss i att sprida det unika kristna budskapet om tro, hopp och kärlek. Om trygghet, om försoning och glädje. Och dessutom som grädden på moset, ett evigt spännande liv. Och arbetarna är få, skörden är stor. Vi ber om arbetare till det här skördearbetet. Vi ber att vi som enskilda medlemmar i Sveriges största medlemsorganisation, Svenska kyrkan, att vi ska finna vägar att påverka våra församlingar lokalt, regionalt i stiften och nationellt. Och ge oss, som Paulus ber i Efesierbrevet 1:17, ge oss alla en visdomens och uppenbarelsens ande så att vi kan se ännu tydligare vilket hopp vi har, vilket arv vi har tillsammans att ta ut och åberopa, vilken kraft och vilken makt vi har som är verksam i oss som tror, så att vi kan göra saker och göra skillnad i vårt land. Ja, att vi som kropp är kopplade till huvudet Jesus Kristus. Att han tillsammans med oss förmår göra långt mer än vi kan bedja eller tänka. Inte bara att tänka att ja, Gud förmår, utan att vi förmår. För Jesus säger, allt förmår den som tror. Tro på Gud och att Jesus är med oss i vårt uppdrag alla dagar. Han är inte emot oss. Vem kan vara emot dig och mig? Vi ber så i Jesu namn. Amen.